Andreas Hellberg fortsätta att umgås. Det lättaste sättet var givetvis att fortsätta spela tillsammans. Med sång, munspel och piano så blev det till en början covers på krogen. Och duons rätt så personliga tolkningar av bland andra Tim Buckley, Stooges och Velvet Underground har sedan dess visat sig vara ett vinnande koncept. Martin Hedros spelar piano. Vad har jag gjort? Jag har spelat länge. Soundtrack of Lives, spelar. Nymfet Nodlers, första band jag hade med Mattias. Var med på skivor med andra artister och så, men mest Soundtrack of Lives, Hedros Hellberg, är det för mig. All right, varsågod nästa. Mm. Mattias Hellberg och sång och munspel i den här konstellationen med Martin. Och så lite gitarrutflykter med Diamond Dogs bland annat och så Canción, mitt dub-reggae-projekt som jag har med några andra figurer. Klubbföreståndare ja, också? Ja, en liten reggae-klubb på tisdagarna i Göteborg. Ja. No fun, my babe, no fun. Ja, men det var väl för att vi ville liksom spela upp på något sätt och så det var enklast att liksom ta såna här favoritlåtar som man hade som man ville liksom. Och i början var det ganska förbehållslöst, ganska urskiljningslöst, vrakväljande bland olika. Men liksom, till slut hittade vi i alla fall en form som passade oss bäst. Vi insåg vilka låtar som vi kan göra och liksom, hur högt vi kan skrika och spela och slå på pianot. Mm. Det blir bättre om vi inte skriker och slår på pianot. Sen så började vi smyga in egna låtar för något år sedan. Och märkte att det funkar ganska bra. En åt gången sådär. Lura folk. De tror givetvis att det är covers eftersom vi utger oss, eller utgav oss för att spela covers på den tiden. Och kommer fram och säger, den här låten är... Ja, så då kunde vi ju liksom, vi fiskade lite efter det. Det var lite tacksamt läge faktiskt att börja skriva, eller vi har skrivit låtar förut, men börja presentera låtar i det här konceptet. För att då fick man det där liksom att, var det där Neil Young eller... Vilket inte betyder att det är lika bra som Neil Young, men i alla fall, man kunde i alla fall få lite så, ja men då är det... Ganska bra i alla fall eftersom
eftersom inte folk bara, vilken konstig text det måste ni hitta på själv. Vilket vi faktiskt inte har hört än. Men så nu har vi smygit in minst 5 låtar då, som är med på den här skivan. Som är egna. Det är inte så dramatiskt så. Det är piano, sång och munspel på dem också. Men, ja. Men de är ihopknopade av oss i alla fall. Led astray by another late night conversation. We, you say, could go on forever all the way. We could dance and make love. We could turn each other on. True romance far beyond what we know. You said so. Inspelade på Hotell Malmen på Medborgarplatsen i Stockholm. Har du chansen så gå och upplev Hedros och Hellberg live. Mycket stämningsfullt och ganska svårt att förmedla så här genom en tv-ruta. Neil Young, Bob Marley.